Hallå, det är Emil och där är del 37 av min Let's Minecraft. Så jag har gjort lite saker. Gjort taket. Det är nästan klart nu. Vi har våra spawners. Och jag har fipplat runt lite med de här elevatorsarna. För att göra dem så att om man skulle råka så här typ tappa här och man bara ramlar ner och man typ har en hög level eller någonting, så ska man inte dö, utan det är en piston här som knuffar upp en hit. Jag fick blöda lite med det där och det gjorde så att det blev väldigt fult här, vilket gjorde så att jag inte ville använda det. Oj. Okej, jag måste fixa det. Men i alla fall, här uppe har jag gjort nya spawning pads. Så det är allt jag har. Med silk touch kan man ha ett gräsblock och man får dem tillbaks. Så vad kommer jag göra nu? Jag har inte ens växt klart där. Och här ute har det inte heller växt klart. Så jag ska placera ner spararna helt enkelt. Och så får vi se vad som händer. Ta den, nej. Så jag tror vi ska ha en spawner här. Okej, vi bör nog faktiskt stänga in oss här själva. Bam. Oj. Jag är inte riktigt säker på om de vill gå ner i strömmen och faktiskt simma ditåt. Får se. Okej, de vill. Okej, bra. Så vi har 4 stycken. Vilket är bra. Sådär. Så nu måste vi upp härifrån också. Spring. Yeah. Eller inte spring, utan ta bort. Och sen också det här. Vattensakerna. Där. Japp. Yep. Så är det ett lut också. Inte precis det roliga att göra heller. Måste kolla också så att det inte är någon vatten eller någon glas som fattas. Men i alla fall, det här var rätt coolt. Eller att det funkar. What the f***? Okej, jag tror faktiskt de spanar utanför. Jag ska stå här och kolla en liten stund nu för att se om det är någon som spanar utanför. Så, baby. Okej, såg precis den där saken spana utanför. Helvete. Okej, jag har lekt runt lite med det. Och jag flyttar in spanserna. och gjorde en liten sån här sak istället. Så man går upp här när man vill kolla på grisarna. Och så, ja. Det jag gillar med den här saken, eller med den här saken, stylen och så här, det är att den är riktigt, jag tycker den är riktigt snygg. Den är väldigt kompakt och så. Jag har dock sett typ en eller två grisar här ute som har spanat. Så om det händer en gång till så kommer jag flytta in spanen. Ja, jag är inte riktigt säker. Så jag ska fylla in hela den här saken. Inte saken. Hela glas. Och jag var på väg att säga saken igen. Nej, men hela glastaket med vatten. Så att man får liksom en liten känsla när man är uppe. Istället för att det bara. Så ja. Så att jag ska göra det och sen kommer tillbaks. Och jag kommer till en liten stund nu, eller en liten bit nu. Och som ni ser så blir det väldigt mörkt där nere. Det kan hända att zombie spanar monster. Så jag är lite rädd för det. Ja, där. Creeper.
Det är lite läskigt. Det måste jag känna. Så jag ska fortsätta igen. Och jag ska stänga av. Sätta på peaceful. Så jag kommer tillbaka när vi har gjort det här. Okej, det är klart. Och det här är min första test. Så det här med att vatten går igenom. Man ser inte det jättebra här nere. Ska vi se då. Oh yeah. Så det är mycket, mycket mörkare än nu. Och jag är ändå full brightness. Jag har tagit på mood en gång. Oh ja, det var mörkt det. Hahaha. Det är ändå rätt mysigt på Moody. Och jag vet den där saken är fortfarande kvar. Har inte satt bort den. Kan inte ta bort den om jag inte får hjälp med Marcus. Så. Vi ska. Jag ska kolla till det. Så ska vi. Kanske ha tubningen. För den här saken. Och det här är ju faktiskt på natten. Så ska se hur ljus det är när det är dag. Inte kollat än. Oj. Okej. Det är ljusare helt enkelt, men. Och det ser lite cool ut också. Så ja. Ska göra någonting annat. Okej. Jag har gjort lite saker nu. Jag har börjat jobba på den här lite mer. Så. Ändrat lite saker också. Vart arkiv explorat lite mer. Ändrat den här. Gjort den här sidan. Eller även om jag har filmat när jag har gjort. Nej, jag är klar. I alla fall den är klar. Det enda som behövs nu är squidsen. Så vart arkiv explorat mer. Fått mer, kolla hela den här nu. Ingenting där än. Kol. Hette massa kol. Lapis. Mer lapis. Redstone. Redstone. Och mer diamonds. 41 diamonds har vi nu. Guld har vi jävligt mycket av. Och så det är så. Så. Kommer att. Jag har inte kollat tiden än heller. Och här har vi lite saker. Nej men vi är tvungna att flytta in den ett steg till. För man kan inte placera de där sakerna på dispensers. Och här har vi de vanliga helt enkelt. Så. Och här som ni ser så är det mycket mycket bredare. Jag gillar den här bredheten i den här delen av basen. Det kommer vara samma på den sidan. Men jag älskar det verkligen. Mycket, mycket skönare att springa runt då. Så, oj. Så, ja. Det här är allt för denna episoden. Jag sörjer för att det inte har blivit några videos på senaste. Det är bara för att YouTube, alltså för första så har jag inte tid att faktiskt rendera och spela in och allt sånt där. För det tar ju lång tid och om man kollar på vad jag faktiskt gör i mina videos så tar det väldigt lång tid. Till exempel det där. Det tar väldigt lång tid att spela in. Eller inte spela in men att förbereda. Eftersom att jag bygger väldigt mycket off screen just nu. Och det är bara när jag bygger det här liksom. Som att gräva ut allt det här. Jag gjorde inte med MC-edit eller någonting. Jag använde Enchanted Tools till det här. Så. Det är liksom sånt som tar tid. Och sen också har jag försökt ladda upp ett klipp nu. Del 36 som är uppe nu. När ni kollar på det här klippet. Så del 36 är egentligen uppe. Men kolla här. Det var jätte. Alltså det är något fel på YouTube. Så det tar jättelång tid att ladda upp det. Tar längre tid än förut. Och den typ stannar. Kraschar i varenda video. Jag laddar upp på bearbetningen. Jag vet inte vad det är för fel eller någonting. Så jag kollar hur långt jag har kommit nu. Nu är det 64% på den liksom. Och det är ju typ fjärde gången jag laddar upp den. Så det är det som hindrar mig från att göra väldigt mycket videos nu. Men det var allt för idag.
Hoppas ni gillar det och vi hörs i nästa video.